är vi här. Äntligen i värme på Bali. Vi kom hit igår rätt sent, så många var trötta och slitna. Men jag och Isko, vi gjorde detta. Och det var inte helt fel. Skönt ändå att komma igång lite. Det är ändå Bali vi är på liksom. Det är Canggu. Man vill ha vibesen. Vad säger du, Macke? Är du taggad? Jag är jättetaggad, och om jag känner Danne rätt så kommer det vara väldigt mycket mat och väldigt mycket fest. Så stay tuned för det. Jag kan ju också tillägga att Macke, som ni ser på dessa videosarna, han är ju kung på surfing. Han har ju lärt upp Isko och Tobbe till att surfa lite. Är de duktiga? De är jätteduktiga. Ni ska se Isak, han fan... Det är hans första dag, han ställer sig redan upp. Men han är ju naturbegåvning i vattnet, vad ska man säga. Det kanske för att du är en sån bra tränare. Ja. Vi säger så länge. Jaha, då står jag i villan här med en bintang i handen. Mycket, mycket trevligt. Men jag har någonting ännu trevligare framför mig här. Nämligen Tobbe. Och vad sysslar du med? Börjar dags för en drink nu, känner jag. Så vi valde pina colada så här. Ska vi mixa upp den här så det blir lite så frozen pina colada. Så. Alltså Tobbe, det här ser riktigt bra ut alltså. Ge det ett smakprov. Det är så här semester smakar. Tanken är ju ikväll att vi ska göra Bali lite. Ska vi se var kvällen slutar? Skål så länge. Okej, då spolar vi framtiden några timmar. Nu står vi här utanför det mytomspunna Oldmans. Hur känns det? Vi står här once again. Jag är fett taggad. Så nu tänker jag att vi kör. Jag ska in. Let's go. Då checkar vi tillbaks här från villan. Vad tyckte du om gårkvällen, Isko? Det var kul. Det var mycket folk. Man stod bara och pumpade. Idag, vi ska bara chilla lite i poolen, bada. Vi ska göra en house tour. Nej, men nu kör vi en liten pooldag, tänker jag. Bara hänga gött här vid poolen. Njuter till oss. Så ser vi om vi checkar tillbaks senare. Då sitter vi här, Isko. På moppen. Hur känns det? Det känns bra. Dan är en... duktig förare, måste jag säga. Han är snabb som vinden och kör ändå säkert. Man tackar, man tackar. Och nu ska vi rulla till ett matställe och käka lite mat. Är vi taggade, Isko? Jag är taggad på kött. Och vi ska äta mycket kött. Mycket. Ni ska få se. Nu kör vi. Då har vi kommit fram till kvällens mål. Brazilian Aussie Barbecue. Det här är någonting, det kan jag säga. Det är nämligen så här vi ska jobba nu. Då kommer kött efter kött och bara ger en. Jäkligt gott. Det går för snabbt. Ja, alltså de kommer konstant hela tiden. Kock efter kock bara kommer och slänger mat på oss. Okej, Isak. Då ska vi testa kycklinghjärtat för första gången. Skål. Alltså lite konsistent som hård svamp. Ja, typ. Typ. Nej, jag tyckte inte det var så nice. Nej. Jaha, då sitter vi här 2 timmar senare. Trötta och mätta. Imorgon så fortsätter vi på matvägen. Vi ska göra någonting spännande. Så vi checkar tillbaka då. Ha det bara så länge. Berätta Tobbe, vad ska vi göra idag? Alltså jag kan säga att jag är jävligt hungrig nu. Vi ska käka babi guling. Vi är så helgrillade grisar som de har här i Bali. Det är en specialitet. Bara titta på detta alltså. Som helgrillad gris. Jag ber om ursäkt till er vegetarianer och veganer, men... De har alltså tagit olika bitar från grisen och gjort olika saker med. Nu hugger vi in, kör vi. Vad tycker du om första stället då? Ja, men det var bra, det var bra. Det var många olika grejer man testade. Vissa var sjukt goda, vissa var så här. Okej. Okay. Vi är inte på samma ställe längre, nu har vi gått till ett annat. Det är som en grej. Vi ska testa lite olika sådana babi guling idag, eller hur? Precis, precis. Och det här stället hade fett bra sessioner. Det verkar vara lite mer low key i andra ställen, men... Locals säger att det ska vara jäkligt bra här, så vi får se. Den ser ju faktiskt jäkligt fin ut. Eller vad säger du, Isko? Mums, säger jag. Låt oss mangla! Då har vi sänkt tallriken här på andra stället. Vad tycker ni? Ja, det var bra. Det var ännu bättre än första stället. Ja, det var bättre. Det var mer flavor. Då kom vi precis till tredje stället. Och här är det på display hur det ser ut. Bara se på detta. Vilken jävla gris, va? Ja, det här ser bra ut. Men nu beställer vi. Ser ut så här. Väldigt spartanskt. Men let's go boys. Nu kör vi. Boom, boom, boom. 3 av 3. Babi gullings nere. Eller suckling pink som de kallas. 1:a. Mittenstället. 2:a.
detta stället, sista och trea, första stället. Men vi är nöjda, boys. Verkligen, mätta och belåtna nu. Mm. Nu ska vi dra ta en bärs, tror jag. Det kan ju bli en annan bärs nu. Ni ska få se var vi ska någonstans. Detta kommer bli kul. Ciao så länge. Sådär ja, då är vi precis hemkomna från Suckling Pig-turen. Men nu kommer någonting ännu bättre. Vad då för något, Isko? Nu är det fyra och sen finns Beach Club. Livet leker. Vad säger du, Tobbe? Skål. Skål. Vi ses på Finns.